vintern är vår. Om du så sitter, springer, står. Vi tillhör allihopa samma färger. Linus förlust mot Önnered senast. Om vi tar en liten tillbakablick, vad har du att säga om matchen? Det är en läropeng. Ett väl tappert kämpande Önnered som vi höll inte riktigt nära någon gång i hela matchen. Så läropengar. Önnered gjorde det bra. Men nu blickar vi framåt mot Malmö, en toppmatch som vi gärna vill ta. Just det, Malmö som väntar nu på lördag. Malmö som lag, vad du säger om Malmö? Jag var där förra säsongen och blev väldigt väl omhändertagen av både lag och tränare och klubb. Lärde mig väldigt mycket. Men ett bra lag som är uppe i toppen och slåss om de fina placeringarna, likt oss själva. Så det blir en rolig match. Om vi då ska bara ta lite på Malmö-matchen, vad är det vi ska göra så bra i den matchen för att gå härifrån med 2 poäng? Det gäller att vara taktiska men hålla oss till en gameplan och inte ge dem allt för mycket. De är väldigt bra på många saker, så det gäller att hålla oss till vårt och vara disciplinerade. Då säger vi stort lycka till. Tack så mycket.